Nästa punkt är 2 och 1. Ska vi titta på den. 2 och 1. Där är det. Och 2 och 5. Där. Ligger längs en rätt linje. Även punkt P och 18 ligger på linjen. Okej. Vilket värde på P. Så vi ska kolla på den här nu då. Den skulle ligga en rätt linje så. Det betyder den fortsätter bara. Till 18, alltså i-värde fortsätter till 18, men inte x-värde. Den ändrar inte sig. Så det betyder p är, skulle kunna skriva där, p är 2 fortfarande. Samma som de två punkterna där. Alltså x är 2.